Mina absoluta favoritråvaror är lök, för det tycker jag man kan göra så mycket olika med. Det finns många olika sorter och en otroligt bra smaksättare och bas i det mesta egentligen. Som har en härlig grundsötma som jag tycker väldigt mycket om. Och även ägg tycker jag är en fantastisk råvara för samma sak. Att det är en väldigt bra grund och användbart till väldigt mycket. Jag heter Emma Erlandsson. Jag jobbar på Axen Krog. Från början kom jag från Boxholm i Östergötland. Det föddes väl ett matintresse väldigt tidigt tror jag, när man fick vara med hemma hos farmor och käka hennes husmanskost som hon lagade, rotmos och raggmunk och så. Så stod man på en pall och stansade pepparkakor och fick vara med och baka lite. Så där föddes det ju helt klart ett matintresse. Men sen var det väl senast man började baka lite hemma själv först. Och sen övergick väl bakintresse till mer matlagningsintresse och sen när jag var 13-14 så knuffade jag bort morsan från spisen och började ta över matlagningen hemma och sen har det bara rullat på. Det allra viktigaste att tänka på när man lagar mat är att man smakar på maten. Tänker själv att tycker jag att det är gott? Vill jag ha lite mer salt? Vill jag ha lite mer syra? Man lägger lite mer själ och hjärta i det, i sin matlagning. Det får gärna vara enkelt och mat som man känner igen, men sen får det gärna vara lite spännande att man kan få någon att tänka, ja men kan man göra sådär eller att det där var något nytt, såklart vill man ju dit, men framförallt ska det vara vällagat och smaka bra. Ett svenskt mästerskap i professionell matlagning tror jag är jättebra för att kunna driva på alltså kockyrket och driva på svensk gastronomi framåt liksom. Alla kikar ju på årets kock, alla kockar känns som alla som är i branschen kikar mycket på det och det är en viktig del och att utvecklas och komma på nya saker och driva på det, även utomlands liksom. Så tittar de ju mycket på Sverige nu. Så jag tror att det är jätteviktigt att det fortsätter. Det som driver en framförallt tycker jag är att man får uppskattning för det man gör, att man märker att man faktiskt gillar maten som man lagat. Det är ju den största belöningen. Det är det som får en att vilja fortsätta och uppleva igen och igen hela tiden. Att vinna årets kock hade ju varit fantastiskt. Det har man väldigt mycket för i framtiden om man får fantastiska jobb och erbjudanden om att göra olika saker. Så det hade ju varit guld. Kock för mig är ju en livsstil. Det är någonting som man är. Det är inte bara ett jobb man går till utan det har man alltid med sig.